Jönsson. Det är dags för mig att hälsa hjärtligt välkomna till det här seminariet som ska ha som tema idag elevers matematiska kunnande inför det att de ska börja gymnasieskolan. Det är jätteroligt att se att det är så många här. Och att döma av deltagarlistan så är det många av er som faktiskt arbetar väldigt konkret med just matematikundervisning. Jag heter Maria Landborg, jag är chef för IFOS som är ett fristående forskningsinstitut som bedriver FoU-arbete, alltså forsknings- och utvecklingsarbete på skolområdet. Och jag gissar att det finns några av er här som kanske inte är så där helt uppdaterade på vad IFOS är för någonting. Så jag tänkte säga några korta ord om vilka vi är och vad det är vi gör och varför vi gör det vi gör. Vi har som ambition att, som det står på våra banderoller där ute, att minska gapet mellan forskning och praktik. Vi är en medlemsorganisation. Vi finansieras av våra medlemmar och det gör vi för att tillfredsställa behoven hos våra medlemmar. Och våra medlemmar, det är i första hand skolhuvudmän, kommunala skolhuvudmän och fristående skolhuvudmän. Och i dagsläget har vi ungefär 175 medlemmar hos oss i IFOS. Som jag sa, vi har ambitionen att försöka få till stånd ett samarbete och kan man väl också säga öka förståelsen mellan de som är verksamma i skolan, lärare, skolledare och de som arbetar på förvaltningsövergripande nivå och de som har som profession att forska inom det utbildningsvetenskapliga området. Vi är ju alla bekanta med det som står i skollagen, att all utbildning ska vila på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Och det är ju nog något som ingen säger något emot. Det här gäller naturligtvis innehållet i undervisningen. Att det man undervisar om inte ska utgå ifrån någon slags pseudovetenskap eller för att använda sig av en aktuell term, alternativa fakta. Det handlar också i allra högsta grad om hur man undervisar. Alltså att de sätt man väljer att arbeta på i skolan, i klassrummet, att det utgår från någon slags kvalificerat kunnande om hur barn lär sig och vad som faktiskt fungerar utifrån den nu mest, bäst tillgängliga kunskapen. Och det är här som IFOS arbetar för att försöka hjälpa till. Det vi gör det är att bidra till en skolutveckling som vilar på vetenskaplig grund. För det ska gudarna veta att det finns mycket man kan göra i skolan. Det är många utvecklingsprojekt man kan ägna sig åt och spendera pengar på. Men även här bör vi ha ett krav på att det vi gör för att utveckla verksamheten, att även det vilar på kunskap om vad som faktiskt fungerar. När vi gör det här så gör vi det först och främst inom ramen för våra treåriga forsknings- och utvecklingsprogram, FoU-program. Och där gör vi det att vi sammanför lärare och skolledare med andra lärare och skolledare från andra skolhuvudmän så att man får arbeta tillsammans med en forskare inom ett specifikt område. Just nu har vi 4 stycken FoU-program på gång. Undervisning i förskolan, digitalisering, inkluderande lärmiljöer, småbarnslärande. Vi planerar för att sätta igång ytterligare program under 2017 som kommer att ha fokus på programmering. Ytterligare ett program om undervisning i förskolan. Leda för likvärdighet, SFI-undervisning för att nämna några. Det vi nu ska göra, eller har gjort för allra första gången i IFOS historia, det är att vi har startat en ny verksamhetsform som vi kallar för IFOS fokuserad. Och det är till skillnad då från våra FoU-program där vi ägnar ganska lång tid åt att fördjupa oss i en särskild fråga, så är det här IFOS fokuserad ett sätt att välja ut en väldigt specifik fråga som vi tittar på under kortare tid och samlar ihop den kunskap, den forskning, den statistik som finns tillgänglig på området och gör någon form av analys som vi sedan presenterar på ett sätt så att det ska bli lättillgängligt
för de som kanske inte är så vana vid att läsa forskningsrapporter, eller för den delen som inte har tid att ägna sig åt att läsa forskningsrapporter, hur gärna man än skulle vilja. Det är det vi hoppas att den här rapporten som vi ska presentera här idag ska bidra till. Att det handlar om just matematikundervisning känns väldigt relevant. Efter de glädjande positiva senaste resultaten i PISA och TIM så finns det all anledning för oss alla att se att det här arbetet får vi inte se som avslutat, utan här vidtar nu ett mycket, mycket, mycket viktigt medvetet strategiskt arbete för att vi ska försöka hålla den här positiva trenden på. Vi hoppas att den här studien och den här rapporten ska ge ett antal frågor som ni kan bära med er och förhoppningsvis använda er av och diskutera på era hemmaplaner tillsammans med era kollegor. Och vi hoppas att det ska kunna ge ett bra inspel i de diskussionerna. Nu ska jag lämna över ordet till Anette Jernke som har varit projektledare för den här studien för att berätta mer i detalj vad det handlar om. Tack ska du ha, Marie-Henne. Ja, hej så välkomna. Anette Jernke heter jag som sagt, jobbar som projektledare på IFUS. Jag har också ett par kollegor med mig här idag. Karin Hammarsson, forsknings- och utvecklingsledare. Något sånt. Och så har vi Emma. Vad har vi Emma? Bland med hjälp så har vi Emma längst bak här på handen. Okej, jag tänkte vi skulle kicka igång med oss en ting. Ja, de förklarade på ett helt perfekt sätt när det gäller ekvationer. Och vi kommer tillbaka till ekvationer lite senare idag. Och det här fokuset idag handlar ju om de här eleverna, Victor och Elias, som intervjuas av sin rektor. Om matematik, det är ett lång intervju egentligen, men lite utklipp. Och frågan är ju då, de här går nu i årskurs 8. Frågan är, sen ska de gå årskurs 9 och sen ska de gå till gymnasiet. Och det som är fokus idag då, det är, vad kan de då av de här ekvationerna när de väl når gymnasiet? Det kommer vi visa och prata lite mer om lite längre fram idag. Nå, jag tänkte sakta men säkert närma oss matematiken, men först tänkte jag prata lite kort, precis som Marie-Helene tog upp här, om IFUS fokuserar och den här typen av rapporter som vi planerar att ta fram flera naturligtvis. Den här typen av rapporter ska vara smala, fokuserade rapporter som också ska liksom bidra till sådana här samtal och handlingar och diskussioner på hemmaplan i skolhuvudmannens verksamhet är tanken. Och det ska också utgå från befintliga data som man kan fördjupa och synliggöra och använda sig av för att också diskutera och bidra till en rik diskussion helt enkelt. Och de här finansieras då på uppdrag av huvudmän helt enkelt, de här rapporterna. Och målgruppen kommer bara fokusera, eftersom det blir smala, men det blir fokuserade områden, så kommer det också vara någon viss typ av huvudgrupp eller målgrupp som är huvudfokus. I det här fallet så är det naturligtvis matematiklärare. Men i alla rapporter så kommer det finnas, och vi kommer adressera det till alla som finns med i skolhuvudmannens verksamhet. Så i den här rapporten som vi presenterar idag så finns det diskussionsfrågor både till gymnasie- och grundskollärare, rektor och skolchefer. Och det finns också en mall för hur man kan föra ett strukturerat samtal, en väldigt styrd samtalsform som man kan få stöd i den här rapporten när man då använder den på hemmaplan. Den här rapporten har IFUS tagit fram tillsammans med sina partner som är Kunskapsskolan, Nacka kommun, Helsingborg, Academedia och Stockholms stad. Det är de som står bakom. Jag tänkte först då inledningsvis göra lite små neddykningar i matematikutbildningen i Sverige. Jag har en bakgrund som forskare och projektledare vid Nationellt centrum för matematikutbildning i Göteborgs universitet. Så det här är också mitt eget område kan man säga. Just den här fokuseringsrapporten. Men vi ska ta lite lägesbeskrivning. Vi kan inte låta bli, va? Marie-Helene var inne på det. Vi måste titta lite på siffror. Eller hur? Det här är ju glädjande att vi har i alla fall börjat nagga upp de här resultaten lite grann. Man kan kolla här med 2011 och 2015 att den röda
den lägsta här har då minskat, och även de duktiga eleverna har blivit fler procentsatser. Vi är inte riktigt i samma nivå som vi har varit om man tittar tillbaka här. Något som också vi tar upp lite i rapporten är att mellan 2007 och 2011 så fick vi sämre resultat just i förmågan att resonera. Och det här är någonting som vi berör i rapporten och som vi kommer att prata om, just det här med att resonera i matematikundervisningen. Men vi har blivit bättre i resonera nu 2005. PISA visade också på förväntade resultat jämfört med förra gången PISA var med. Vi gjorde PISA, och det är också väldigt glädjande att vi har försökt att vända den här trenden nu när det gäller. Men man kan också titta på andra, man kan googla lite. Det här till exempel, KTH har gjort sina intagningsprover som ni kanske har talat om genom åren. Och även här ser man nu en uppgång. Den lägsta frekvensen här var 2007, då var man nere på 42% och nu är man uppe i 50%. Och det bästa man någonsin haft är 56%, så det är liksom på väg uppåt också där. Här till exempel finns en helt annan liten, det här är Trosa kommun. Här har man också vänt matteresultaten, och jag ska återkomma till Trosa lite längre fram innan vi skiljs åt idag. Här har man också vänt resultaten, och här har vi Halmstad. Halmstad har också vänt resultaten här, innan det var också gymnasieskolan. Jag kommer tillbaka till Halmstad också innan vi skiljs åt. Och är man uppmärksam, och jag vet att många matematiklärare här inne är med i en Facebookgrupp. Är ni det? Den här matematikundervisningen, 12 000 lärare är med i Facebookgruppen. Och i december där så såg jag ett inlägg som stod så här. På min skola har en betydande resultatförbättring när det gäller nationella provresultat och kursprov matematik 1C i höst. Vi har försökt att förstå det här. Och så har man frågat på det här, har ni hittat något? Har ni sett något liknande? Jag kommer att återkomma även till detta innan vi skiljs åt. Vad är det som har hänt här? De är olika. Och så har vi detta, det här var inte så länge sedan. Det stod i Svenska Dagbladet, va? Kraftig trendbort i matte för Stockholmselever. Och man hänvisar också till det här Stockholmsprovet, som det ibland kallas för, det här diagnostiska provet som ligger till grund för vår analys här idag. Och att man har sett en förbättring just nu, med den här hösten. Och så ser ni ett ord där som jag har klippt, va? Det börjar fortsätta med engelska, fortbildningssatsningen. Och så ska artikeln fortsätta, va? Då kan man gissa vilken fortbildningssatsning det handlar om. Ja, naturligtvis matematiklyftet. Matematiklyftet utvärderingar kom i höstas. Deras slututvärderingar. Det är alltså Rambur som då har tittat på förutsättningarna för genomförandet av matematiklyftet, och forskare vid Umeå universitet som har gått in i klassrum och undersökt vad som har skett både innan, efter, under och efter matematiklyftet. Och det man skriver här i Rambull, det är att man har uppskattat matematiklyftet som lärare. Via enkäter och folkhögskolsintervjuer så tycker man att man kan reflektera mer i sin undervisning, man har fler verktyg, nya idéer och engagemang. Och här har vi en, jag har inte fördjupat kanske den här tabellen, den här är från Magnus Österholm som då är från Umeå universitet och som ansvarar för den utvärderingen. Och det här visar, i den ena kolumnen nu, visade de här didaktiska, det här innehållsfokus som finns i matematiklyftet. Och här visar man att innan och under, alltså man ökar, det här förändrar så att säga undervisningen till en högre nivå, eller man kallar det för. Och sen under och efter, ett år efter, så har man behållit den nivån. Den förändringen består, så att säga, efter ett år. Man har inte ökat ytterligare förändringar, men det består. Visar då Umeå universitets, där de har varit inne och tittat på undervisningen. Men, tittar man lite på de här utvärderingarna, så står det att matematiklyftet på gymnasieskolan är faktiskt inte lika uppskattat som på grundskolan. Modulernas innehåll är man kanske inte lika nöjd med. Man har ibland svårt att testa aktiviteter. Och har man väldigt mycket kunskaper i matematik, ren matematik, så att säga högskolepoäng, så har man också inte riktigt skattat det lika högt. Och man ser här på gymnasieskolan så skattar man matematiklyftet lite lägre. Vilket kan vara intressant. Och man kan också, när man tittar i de här utvärderingarna, börja tänka kring långsiktigheten, kring
matematiklyftet. Det är ett år, för de allra flesta lärare så är matematiklyftet ett år. 75% fortsätter med någon sorts kollegialt lärande, men det är inte riktigt klart i vilket ämne eller på vilket sätt detta sker. Man har också funnit att när man då frågar om man sysslar eller arbetar med gemensam planering, uppföljning och förmåga att ta emot och ge feedback, så värderas det lågt. Så i rapporterna så skriver man också att man undrar lite vad är då det här kollegiala lärandet egentligen består av om man inte gör gemensam för planering, uppföljning och så vidare. Och sen så skriver då bägge de här utvärderingarna inne på samma sak, det är matematiklyftet tycks inte ha bidragit till att öka samarbete inom styrkedjan. Man kan inte säga att det har stött eller bidragit till ett ökat samarbete, till exempel mellan rektorer och lärare. Man har en sån här bild, den här är lite konstig kanske, jag vet inte, skolans arbete med utveckling och undervisning, lärarna uppfattar att skolans arbete har påverkats någonting, om man lyfter ut märkelsen. Till och med efter så tycker man att målsättningarna går lite ner. Rektorerna däremot har påverkats av matematiklyftet. När det gäller skolans arbete, och här får vi tänka på att man tänker på skolans arbete. Mitt eget arbete kan ha påverkats, men man tänker också mer kulturellt, alltså skolans arbete, uppfattat till lärarna. Men rektor däremot, den tycker det har påverkats, och de tycker också att de har påverkat målsättningarna, men det har de inte gått fram till lärarna. Okej, likvärdigheten var Marie-Helene inne på. Det här är en bild från när jag heter naturvetenskapliga ämnena egentligen. Jag har varit inne och kollat, det gäller samma sak för matematik. Det här är inte riktigt skönt, tycker vi då. Alltså det är sådär medelmåtta, va? När det gäller likvärdighet. Det är liksom, det där är lite, nej, det tycker vi inte om. Vi vill inte vara medelmåtta när det gäller likvärdighet. Och sen har jag varit inne och tittat i Siris. Har ni varit inne och gottat i Siris siffror? Då ser det ut så här, de här Viktor och Elias. När de har valt sitt gymnasieprogram och de har gjort sin första kurs, går de på ett yrkesprogram, så är det ungefär 30% som får underkänt i den första kursen. De som går på natur och teknik, de får 4% ungefär. Och de som går samhälle och de ämnena, eller de linjerna, där är det då 15% som inte fixar första mattekursen när de börjar gymnasiet. Och det kan man tycka, de här siffrorna är inte så behagliga. Dessutom tycker jag inte att A-nivån är så behaglig heller. När det gäller det på yrkesprogrammet 0,7%. Och där kan man nog diskutera, jag vet, kommer ni ha en öppen diskussion kring detta också. Hur kan det komma sig? Ges de verkligen möjlighet att nå A på yrkesprogrammen, kan man egentligen fråga sig. Nå, vi kanske inte riktigt nöjda då. Även om det ser gott ut med matematiklyftet, PISA och OECD, så verkar det precis som jag varit uppe innan här, att vi har mer att jobba på. Långsiktigheten, hur får vi bestående förändringar som nu inte bara dippar ner igen, likvärdighet och resultat. Och då kan man jobba på många olika sätt. Man kan titta på olika, har ni sett den här? De är ju helt körda, vad har man sysslat med i gymnasiet? Vad skulle jag göra? Jag räknade på fingrarna när de kom. Fråga högstadiet. Vi hade inte en chans. De hade lallat hela mellanstadiet. Det gick inte annat. Vi tog över en träsk av trolldeg på dagis. Vi kan naturligtvis börja skylla på varandra i skolsystemet. Och det vill vi naturligtvis motverka. Vi kan, av alla möjligheter vi skulle kunna titta på, så kan vi titta naturligtvis på då övergången mellan grundskola och gymnasium och se om vi kan bidra till fokus och diskussioner kring övergången. Och inte skylla på varandra. Det är inte konstruktivt. Nu ska vi gå över till rapporten, tänkte jag. Jag ska presentera min medförfattare, Vera Järnholm, och du får presentera dig sen också var du kommer ifrån. Den här rapporten har tagits fram tillsammans med stöd av Attila från Stockholm, där han sitter här på panelen, Andrea Berglund i Helsingborg och på Länbos vid Stockholms universitet. Vi har också haft en grupp av verksamma lärare från våra partner som har läst och bidragit med konstruktiva kommentarer. Men nu lämnar jag över. Tack så mycket. Så där, tack så mycket. Jag ska då
prata lite grann om själva rapporten som jag skrivit och om det mer, lägga mer, ännu mer tyngd på det innehållet och de uppgifter som är analyserats. Först vill jag kommentera den här vepan då, eller banderollen där det står att vi minskar gapet mellan forskning och praktik. Jag skulle säga att den här rapporten är precis i det gapet. Om vi minskar eller inte, det är upp till andra avgörande, men att vi befinner oss i det, det är väldigt säkert. Jag tänker också att den här rapporten kommer att fungera bra som ett diskussionsunderlag att jobba vidare med på skolan, och det är vår målsättning. Först ska vi gå in och kolla lite grann på vad är det här Stockholmsprovet då, att vi valt att titta på just det. Syftet med Stockholmsprovet var inte från början att man skulle göra en analys av och titta på uppgifterna, utan syftet var från början att man skulle utvärdera betygssättning och vara ett stöd för formativ bedömning. Tanken var att man skulle kolla på grundskoleelevernas betyg och sen skulle man kunna se då stämmer betygen med vilket resultat de skriver på Stockholmstestet. Stockholmstestet skrivs då precis i början av höstterminen i gymnasiet, vilket gör att grundskolelärarna inte har något incitament, de är inte involverade alls. Det är inte betygsgrundande. Vilket gör att det finns egentligen ingen som tjänar på att eleverna skriver väldigt bra, för det funkar väldigt bra som utvärderingsverktyg. Precis som motsvarande rapporter på KTH och Chalmers används för att utvärdera gymnasieskolan. Ingen är så att säga involverad i det. Det andra syftet då, som formativ bedömning, är för att gymnasielärarna ska ha en aning om vad det är eleverna kan när de kommer. Då är det mer intressant att titta på respektive klass om man tittar på hur uppgifterna är klart av att lösa uppgifterna. För vårt inbekommande, varför valde man inte nationella proven? De nationella proven är ju sekretessbelagda, så det har varit omöjligt för oss att titta på den. Och som gymnasielärare så har jag aldrig sett ett nationellt prov för grundskolan. Det är inte väldigt gammalt. Och på samma sätt är det svårt för grundskolan att ta del av gymnasieskolans nationella prov. Och dessutom så får man väldigt sällan se resultaten per uppgift, eftersom primgruppen och universitet inte kan offentliggöra vilka uppgifterna är. Nu är det så att Stockholmsprovet också är sekretessbelagt, så de uppgifter vi kommer se idag är, då har vi i gruppen, främst jag och sen har kontrollerat de uppgifterna och sett att de är likvärdiga uppgifter. Det kan handla om att vi har bytt ut siffror eller man har bytt kontext, eller om det står större än så har bytt mindre än eller. Så det är inte exakt de uppgifter som faktiskt genomförs på Stockholmsprovet, men det ska vara likvärdigt. Provet då har genomförts sedan 2011. Det har under de här åren genomförts av ungefär 30 000 elever. Så vitt jag vet så är det då den största statistiska sammanställningen av ett prov som man kan titta på resultat i Sverige. Kanske någonsin, då bortsett från nationella prov, och de får inte vita del av för det mesta. Vilket naturligtvis gör det väldigt intressant att titta på det. Vad kan grundskoleelever när de slutar grundskolan efter ett sommarlov och börjar gymnasiet? Med tanke på syftet också har vi bara fått statistik över antalet procentandelen korrekta resultat. Vilket gör att vi ser inte hur folk har eller eleverna har svarat fel. Vilket vi kommer se är ganska frustrerande, som när man sitter och diskuterar och tänker vad är det nu de har tänkt. Det är ju egentligen intressant. För den enskilda gymnasielärare som har såklart tagit del av det. Man har ju läst och rättat sina egna elevers. Medel och median har legat relativt konstant under de här åren. Förutom också från sista året då det faktiskt är det bästa resultatet hittills. Riktigt glädjande. Det verkar som att centern håller. IFOS fokuserar själva skriften sen, så kommer vi att analysera 14 stycken uppgifter. Idag kommer vi titta på 9 uppgifter, 6 uppgifter. Jag ska tillägga också att alla de elever som är med i IFOS, som har gjort genomfört mot, har lägst betyget EI-betyg. Så det är bara godkända elever. Så det kan också vara värt att se, så man inte tror att det är en massa, utan alla folk minns det.
Provet var uppdelat enligt de här talområdena. Det finns också talområdet procent, men vi valde inte att ta med någon uppgift från procent, så det kommer inte finnas med i presentationen idag. Och vi kommer välja två uppgifter från taluppfattning. Det kommer att vara tre ekvationer, en uppgift från geometri och sen två problemlösningsuppgifter, och titta på dem lite närmare. Fanns det något anledning för procent inte? Alltså det fanns, vi kunde inte ta alla uppgifter när vi genomförde, vi kunde direkt inte tiden till och vi tänkte att det blev många uppgifter. Så då valde vi de uppgifter där vi tyckte att det var en intressant relation, antingen att man har väldigt hög svarsfrekvens eller att man kunde se en serie av att det blev sämre för att man lade till eller gjorde uppgiften svårare. Och så. Men det är urvalet är godtyckligt valt utifrån vad vi tyckte var intressanta uppgifter, så kan man säga. Vilka som kunde peka på saker som vi tyckte var då genomgående över provet. Generellt så var de ganska duktiga på procent, kanske man kan säga. Eller en hög lösningsfrekvens. Jag tänkte att vi skulle göra så här, för att få er lite mer aktiva så är planen att jag visar en uppgift och så har ni ungefär 30 sekunder på att själva tänka på uppgiften, eventuellt lösa den själv i huvudet och dessutom gissa lösningsfrekvensen. Ni kan också fundera på vad som är en bra lösningsfrekvens. Det var någonting vi diskuterade ganska mycket i den här gruppen. Vad är egentligen en bra lösning? En hög lösningsfrekvens kanske är 90%, men är det bra? Om ni väl tänker upp. Eller det är en låg lösningsfrekvens ett jävligt bra resultat med tanke på att det var en sån svår uppgift. Så ställ gärna de frågorna till er själva, för det var inte helt enkelt. Sen visar jag då själva lösningsfrekvensen. Den kommer dyka upp som ett medelvärde. Det står mellan vilka lösningsfrekvens har varit. 17-22% eller sådär. Då kan vi ta en liten bikupa med närmsta personen. Vad tyckte du om det? Var det högt, lågt? Var det vad man förväntat till? Man kan säga. Och det kör för 30 sekunder också, lite beroende på uppgiftstyp. Och sen kommenterar jag lite grann hur vi har tänkt när jag skrivit och vilka svårigheter eller vad man kan se här. Nu ska jag starta lite tidtagningar så att vi får någorlunda håll klockan. Första uppgiften. Ett av födetal är större än 7/13. Vilket är talet? Men jag stänger på lösningsfrekvensen här. Precis både och. Jag ska se vad jag tror är hemligheten med den här uppgiften. Jag tyckte nämligen först och nästan att det var en ganska elak uppgift. Här var snabbt ska jag klara av den stackars grejen. Jag tänkte så här först. Och så tänkte jag att det är inte många det som klarar av att ta 17 eller 13 gånger 11 i huvudet. Jättetrassligt. Hur ska de fixa det? Det är inte många av mina naturelev som tar det i huvudet. Ska de göra den 4 uppgifter dessutom och jämföra vilket som är större.
Sen om man tittar lite noggrann, om man inte direkt då blir avskräckt och tänker att här, man får lägga till att de hade ingen räknare, det var inte till att ta räknare på provet. Så kanske man tänker så här istället. I uppgiften är det givet att ett tal ska vara större än 7/13 delar. Av de här fyra uppgifterna eller talen som gav så var det bara ett enda som var större än en halv. Så elever som då tänkte direkt tar den vänstra strategin där gemensam nämnare kanske kör fast eller bara struntar i. Det är för trastigt, jag orkar inte. Så det påverkar ändå inte betyget. Elever som däremot tänker att vi gör en enkel jämförelse med en halv kommer klara uppgiften ganska enkelt. Jag tror att många elever, särskilt med lite matematikrädsla, väljer gemensam nämnare för det gör man dem och så blockerar man bara. Det blir för svårt helt plötsligt. Och då kommer man misslyckas. Elever som känner sig lite mer trygga att dra ett steg tillbaka och istället gör den, försöker analysera problemet, klara uppgiften. Frågan är om de ens gör samma problem. Uppgiften för dem är snarast vilket av de nedre uppgifterna är störst. Och det är en ganska enkel uppgift, det tror jag många elever tidigare och sådana skulle ta. Nästa uppgift. På provet som hade kanske lägst lösningsfrekvens, inte absolut lägst, men en av de som har de svåraste uppenbarligen. Då ska vi komma ihåg nu att det står 2 poäng på dem, man kunde få 1 poäng på varje och de som lösningsfrekvens som vi ser är de som har svarat helt rätt. Så att man, det är en sån sak som man, syftet med provet var inte att vi skulle göra en analysen och då får vi göra den så gott vi kan efteråt. Min tolkning var att de som klarar av roten ur 5 också har klarat av pi. Så att det är ganska få som har klarat av bara roten ur 5 och inte pi. Det finns en ganska stor matematisk skillnad på pi och roten ur 5. Och pi är mer som en glosa, 3,14. Det kan de flesta eleverna. Så är roten ur 5 någonting som ingen vettig människa kan utan till. Däremot kan de flesta människor, om man förstår roten uträknet, faktiskt lista ut ungefär vilket område det handlar om. Roten är 4 i 2, roten 9 i 3 och det borde vara lite närmare 4 eller 2 och 3. Och då borde man kunna pricka in det någonstans mellan 2 och 2. Så att återigen, kan man begreppet roten nu, stannar upp, tänker till lite grann, så är uppgiften relativt enkel att lösa rent resonemangsmässigt. Det finns en liten chans att vissa elever också tänker att det kan vara det negativa talet. Och det upptäckte vi i referensgruppen att vi hade Paul Andrews som är professor på matematiska MND på SU. Han blev väldigt upprörd för att vi inte hade mer negativa lösningar. I England så är tydligen så har man det som kultur, att det är inte alltid inte bara positiva lösningar utan man tänker även negativa lösningar. Och den positiva lösningen kallar man för principal root square root. Så där lärde vi oss någonting även vi andra. Jag tror att det är ganska få elever som har fått fel för att de har satt båda. Även om det teoretiskt sett är möjligt. Nästa uppgift tänker jag dra som en sekvens av 3 stycken ekvationer med ökad svårighetsgrad. Så vi kör alla ekvationer och sen så pratar vi lite grann om alla 3 tillsammans. Så nu blir det lite, jag rullar ekvationer och ni pratar och diskuterar och kollar på
lösningsbegränser, helt enkelt. Den första, ja, det där, så. Det är den första ekvationen. Nästa ekvation som är en flervalsuppgift. Sista ekvationen som vi tittar på är den här. Skriv upp alla ekvationer så att om minnet sviker så kan man gå tillbaka och titta på dem. Den första uppgiften är 85% lösningsfrekvens eller till och med 86 något år. En av de som hade högst lösningsfrekvens tror jag tredje högsta lösningsfrekvens av alla uppgifter. Då kan man ju fråga, är det högt då? De 15% som inte klarar av det där kan uppenbarligen inte nästan förstå inte ekvationen överhuvudtaget kanske man kan säga. För att alla kan multiplicera 4 gånger 4. Så att det finns ju någonting att det är hög lösningsfrekvens men resultatet kanske ändå inte är speciellt bra. Vad finns det för svårigheter i de andra då, som gör att vi tappar 8 procentenheter till uppgift 2? Och det ska vi komma ihåg, det är minst 8 procentenheter va? Eftersom många kan ha gissat sig till rätt svar också. Det är ju på något sätt de som har lyckats lösa som har säkra och så har vi en fjärdedel av de som gissar det. Och negativa tal är svårt. Det man får tänka på att man kanske, det finns en avhandling om just negativa tal. De dyker inte upp så ofta i vårt vardagliga liv. Man klarar sig ganska bra med positiva tal. Det är svårt för elever och det enda, man måste träna och traggla och det måste vara fler stycken ekvationer som de möts inför. Under hela skoltiden som faktiskt slutar med att x är negativt. Om man ska få det. Det tar tid helt enkelt att lära sig det. Uppgift 3 då är väl ännu svårare. Talet 0. Jag tror att vissa kan komma fram till att 7x är lika med 5x. Men där är det nog tvärkört. Stopp för många. Det är något väldigt svårt. Och man kan roa sig med att slå upp facit i en lärobok. Och så kan vi kolla hur många x lika med 0 det finns i basen och se om vi hittar någon sådana. Det är väldigt sällan det finns där och det är klart att om man aldrig stöter på uppgifter där x blir 0 så kommer eleverna aldrig till och möter de inte i sin undervisning. Och där har vi alla mattelärare ett ansvar för att vi ska för att de ska möta det tidigare helt enkelt. Nu går vi över till geometri. Och den uppgiften.
som ni förväntade. Vad är det som är problematiskt med den här uppgiften? Dels så måste vi ge begrepp från olika områden som vi kunde se på flera uppgifter. Så fort man kombinerar två olika områden så blir det väldigt svårt för många elever. Lösenfrekvensen sjunker ganska drastiskt. Om man tittar på själva ekvationen 3b lika med 90 så är det uppenbart att det var ju den högsta lösningsfrekvensen vi hade på de här ekvationsuppgifterna, så att många elever skulle klara av om de kommer dit, så är inte där problemet är att räkna inte. Man måste komma ihåg vad rätvinkel triangel innebär, man måste komma ihåg haken, det gör kanske många men man tappar väl några på varje enskild steg. Och man måste förstå relationen mellan b och 2b, annars fastnar man helt enkelt. Och uppgifterna kanske presenteras, nu vet jag inte hur mycket jag skulle lära, så jag vet inte om man har den här typen av uppgifter, men rent, det hör jag nu, och då kan man tycka att det är en ganska enkel uppgift, alltså det slog mig också, för oss som kan och förstår det här så är det en väldigt enkel uppgift. Det tar inte mer än 5 sekunder som man löst den, så vad är det då som är så svårt i uppgiften? Det är intressant och det har jag inte något bra klokt svar på, men just att det är två områden, algebraiska tecken och symbolrelationer mellan vinklarna, så är en tidigare faktor. Förlåt. Ja. Ett steg i det här är att sätta upp någon sorts mental ekvation också, att 2b plus b blir 90 grader. Ja, precis. Att det är själva det steg, där man förstår innebörden att det blir 3 b då som är 90 grader. Ja. Jag upplever att man inte har fokuserat så mycket på geometri längre och vinklar och sånt de sista åren. Så jag skulle vilja nästan väl veta det här för 10 år sedan. Om resultatet hade sett annorlunda ut. Ja, 10 år kan vi inte gå tillbaka, men vi kan se att det har gått mellan 47 och 50 de senaste 5 åren i alla fall. Ja. Det är ju det, när det första siffran, eller vet om det är första siffran, men det har rört sig ganska stabilt under de år vi har haft idag. Okay. Så från 2011 till 2016 så har det pendlat mellan 47 och 50 procent. Tittar man på läromedlen så har fokus inte lika, det är inte lika stor del som det här är längre. Nej, och läromedlen styr ju såklart mycket också. Problemlösning. Vi har två uppgifter på problemlösning. En som den här första. Hög lösningsfrekvens. Vi ska komma ihåg också att det är 2 poäng man kan få, så att det här är alltså bara de som har klarat hela uppgiften och korrekt kunnat redovisa den. Och ni klarar då nästan 3/4. En reflektion man kan göra är frågan är om det verkligen är problemlösning vad utsatt eleverna för här. Jag tror inte det. Jag tror att de flesta elever kör en standarduppgift. De vet exakt vad de ska göra. Och då är frågan om vi verkligen testar problemlösning. Och det där vet vi egentligen aldrig när vi ger dem ett problem. Vissa elever har säkert sett det här som problem. De som låg precis på gränsen och klarade har ju såklart gjort någon form av problem, trasslat sig fram och lyckats lösa det. Medan säkert merparten har sett det här, men så här löser man den, man delar med 3 som multiplicerar man, så fixar man det liksom. Och det kan man fundera på när vi mäter, sätter ut sina problemlösningspengar. Problem för vem då? Problemet är aldrig frikopplat. Det är alltid en kontextrelation till den som ska lösa problemet. Och det är inte alltid säkert. Frågan är de som anses få duktiga problemlösningspoäng. Är de duktiga problemlösare eller de helt enkelt lär sig en väldigt massa metoder och problem längs vägen? Ofta är de kanske både och, men vi kan inte veta sig. Ja. En stor lösningsfrekvens. Utgår det ifrån att de har fått de här 2 poängen då? Det är båda 2 poängen. Ja. Så då kan det finnas någon som har svarat helt korrekt men inte gjort en beräkning. Har skrivit ett svar och då har den fallit in i det här. Precis. Som inte har fått det, fast den egentligen kan det här. Ja. Jag frågar vad det är för krav för er på redovisningen, är det bara svar?
Vilka kan svara på? Här står visa dina beräkningar och då har lärarna fått instruktioner vad en poäng var ett, två poäng. Okay. Och det är många tanken att inkludera många svar. Så om de har ritat eller har förklarat, det var inte nödvändigt att uppvisa någon algebraisk lösning. Nej. Utan det var ett inkluderande perspektiv för att läraren ska sätta. Man ska följa tankegången. Ja, ja. Okay. Man kan, det är ju en sån problem vi har haft med, eftersom inte syftet från början var att vi skulle analysera provresultatet när vi nu tog tillfället i akt, så är det ju sådana saker man missar ibland för att det är särskilt sitter. Det spelar ju inte så stor roll när man utvärderar ett betyg och en betygsättande skola, om man sätter glädjebetyg eller strikta betyg, hur många poäng de får. Det är viktigt att alla är lika egentligen. Va? Men för oss blir det ju ett problem. Nästa uppgift tror jag är ett problem för de flesta elever. För oss också kanske. Faktiskt kan nästan knyta ihop sig, för jag tror att man kan göra på två strategier precis som vi gjorde den första uppgiften egentligen. Så här började jag angripa problemet själv. Jag tog den. Tyckte att det här klarat det. Det klarar få av mina naturelever som är duktiga. Även efter några veckor in på gymnasiet. Några elever klarar säkert det också, men jag tror att det kanske inte är jättemånga. Så här, nu hörde jag att ni pratade och tänkte precis den lösningen själva. Den här lösningen däremot. Först en tredjedel och sen 30 kronor, då skulle det vara precis hälften. Och om det är hälften kan man förstå att 30 plus 30 måste vara en tredjedel. Det är ju den tredjedel kvar. Och då måste svaret vara 180 kronor. Så kanske finns risken, och det finns väl alltid en sån risk. Metoden är jättebra, men låser man sig metoder, där vet ni allihopa. När man låser metoder så riskerar man att stirrar sig in på metoden, då får man en väldigt svår uppgift i den vänstra lösningen. Medan den högra är intuitivt ganska enkel. Jag tror att de flesta, kanske till och med alla elever, skulle hänga med på lösning nummer två i cirkeln. Jag tror att det var många som gjorde så där. Jag känner igen typen, många som är bara svar. Ja, de gjorde precis. Ja, de måste ha gjort det. De såg det sådär, ja. Nej, precis, då fick de inga poäng för då, så de klarade av att lösa uppgiften men kunde inte redovisa, eller de struntade i för att det var för enkelt kanske. Precis. Eller så såg de inte att det där gildes. För det där är ju inte en matematisk lösning kanske man tänker som elever, så är det alltid den här. Men den här var till och med 3 poäng. Då är det 3 poäng. Ja. Ja. Visst kan det absolut vara så. Ja, visst är det så. Då hade man jättegärna. Och jag tänker att det här, nu kommer man få se våra uppgifter som vi analyserar. Det finns ju en rapport som man kan titta och jämföra uppgifter. Sen tror jag gymnasierna själva kan titta och se vilka problem. Man har ju våra rapporter man kan se det igen. Och sen tittar man på sina elevers uppgiftslösningar och jämför och se vilka fel de gör. Vad är det som är intressant? Det avslutar den genomgången av uppgifter. Det finns fler uppgifter i den broschyr som alldeles strax använder. Fabuloska, hoppas vi. Annette, ska du sammanfatta? Ja, jag ska sammanfatta. Okay. Tack ska du ha. Jag har rapporten på mig. Okej, så här har några styckna. Och vad gör vi då när vi har grottat ner oss i 14 uppgifter och försöker
försöker se någon sorts analys av detta. Och det kan man naturligtvis göra på många olika sätt, och vi kan naturligtvis göra detta med olika stöd av forskning också. Och vi har valt då att 4 stycken slutsatser som handlar egentligen om att arbeta med, kan man säga. Den första har Werner redan varit inne på. Det är att så fort en uppgift innehåller flera olika begrepp inom olika eller begrepp inom olika områden, så verkar att lösningsfrekvensen sjunker eller vara lägre. Och det diskuterar vi. Vi tittar lite på rubrikerna i centralt innehåll i kursplanerna till exempel. Om man jämför lite med gymnasieskolans kursplaner, så ibland så är det lite bredare rubriksättning till exempel i ämnesplanen. Men just det här med att kombinera, att kunna röra sig mellan olika innehållsområden i matematik i en och samma uppgift, är sådant vi diskuterar. Och man då kanske både på grundskola och gymnasium kan man arbeta med detta, eller ha en liten spaning på det här, att det också då kan vara svårigheter om man har med sånt, eller det dyker upp i uppgifterna. Det andra är använda och kommunicera resonemang och sen lösa problem och upprätthålla matematikkunnandet. Jag ska prata lite mer om dem. Använda och kommunicera resonemang. Werner var inne flera gånger att vissa uppgifter skulle kunna ha löst kanske lite lättare om man hade som elev kickat igång ett resonemang istället för att försöka minnas den metod man någon gång har lärt sig, eller den procedur man någon gång har lärt sig. Och det kan man också tänka sig att man kan arbeta med. Hur kan man få en inställning eller ett sätt att förhålla sig till att lösa problem då man som elev, om man märker att jag minns inte den här metoden, jag minns inte proceduren, att man då tänker, ja, jag borde resonera nu istället. Den andra problemet som vi också varit uppe här, det var ju det här att man måste redogöra också för sitt resonemang. Man måste kunna kommunicera sitt resonemang. Att man också kanske måste skriva ner det. Och det för vi också en diskussion om just att kunna presentera. Och vad är då en godtagbar sätt att presentera och kommunicera sitt resonemang? Och det måste vi ju bilda i praktiken när vi undervisar. Tillsammans med lärarna, med sina kollegor, eller mellan lärare och elev och så vidare. Och även är ju då nationella prov normerande, kan man väl säga här. Vad som anses vara ett okej resonemang eller kommunikation av ett resonemang. Man kan också, om man vill, ha lite stöd här. Det finns ett blogginlägg från en sån här ämnestalare från Elda. Han diskuterar just det här att undervisa resonemangsförmåga, och han ger också förslag på vilka frågor den här läraren brukar använda när han vill undervisa i resonemangsförmåga. Förklara varför det är så, hur kan du veta det är, hur kan du dra någon slutsats utifrån detta, hur vet du att du har rätt, varför är svaret 32, bevisa detta till lösningen, det blir alltid så här. Det är ett exempel på uppgifter man, eller frågor man kan använda i sin undervisning när man jobbar med sina elever. Det som jag tycker är intressant med den här listan, det är att ingen av de här frågorna som Niklas Mjörk föreslår har någonting om hur elever har tänkt. De säger ingen fråga här, hur tänkte du? Utan här fokuseringen är på vad är argumenten för att det blir 32. Och ibland tror jag kanske vi ibland snör in, därför att, tror jag det, att vi snör in just på att vi ska försöka få tag på tankar och så. Och att vi ska kunna redogöra för våra tankar. Och det är ibland väldigt mycket mer komplicerat än att försöka argumentera för varför svaret blir 32. Använda och kommunicera resonemang har vi med i rapporten som man kan arbeta med både på grundskola och gymnasieskola. Och naturligtvis finns ju detta, vi relaterar det naturligtvis i styrdokument. Lösa problem är väl ingen som har, tror jag, undgått vikten av att jobba med problemlösning. Och det svåra här är, som Lärna också var inne på, det är vad är ett problem när du tar ett steg in i ett matematikklassrum. Helt plötsligt så får ju ordet problem en annan betydelse. När man tittar på matematikdidaktisk forskning och så vill vi ha, och vi lärare vill ju, att ett problem i ett klassrum, det är någonting som man inte omedelbart kan lösa. Man har inget recept, man har ingen procedur, utan det krävs lite som den här sista uppgiften med hamburgaren och det här. Det är typiskt, man har inget recept att klämma till i. Och det är det som är lite svårigheten. Den här tabellen behöver ni inte försjunka i nu. Det här är från forskare i Umeå, det är Thomas Eva Bergqvist. De intervjuade en enkätstudie om det där. Och ställde bara frågan, vad är ett problem till gymnasielärare och grundskolelärare? Och det som jag egentligen vill visa med tabellen är att det finns väldigt många rader
i tabellen. Det betyder att vårt problem är att vi kan ha vad som helst. Att vi ibland har urskilt vad ett problem är i ett klassrum. Och det kan då leda till problem om man ser allt som görs i ett klassrum som försätter eleverna i problemlösa situation. Man måste vara nyanserad här för att verkligen se om man får till den här situationen då eleven inte vet hur de ska göra med en gång. Och sista, det handlar om att upprätthålla matematikkunnandet. Att arbeta med det är den fjärde slutsatsen vi ska ta fram i rapporten. Och dels är det som Werner också inne på, det här med att man kanske tidigare tar upp begrepp som vi vet är svåra att lära. Negativa tal, nollan är lite obehaglig, algebra är också jobbigt. Att man tidigt tar upp det, men det hjälper inte om vi tar upp det tidigt, om vi inte upprätthåller också det. Och att vi fortsätter att hålla den här typen av kunskap vid liv. När vi tittar och jämför innehållet i uppgifterna så finns innehållet både i grundskolans kursplan och i ämnesplanen för gymnasieskolan. Så själva innehållet har det tagit så att säga gemensamt ansvar för. Och vad menar jag då med att upprätta matematikkunnandet? Ja, ursäkta. Ja, jag kan ta ett exempel, bara en illustration här lite på vad jag tänker. Jag vet inte om ni är ute på Facebook ibland så finns det sån här. Solve if you're a genius, har ni sett dem? Ja, och det roligaste av allt är naturligtvis att kolla att det finns 900 svar. Man. Så här, har ni inte sett det? 900 svar. Och svar kan vara 21, 17, 9, 18, så här efter varann. Har ni sett det? Man begriper liksom inte hur fick de det till 63 liksom. Ja. Och så blir man som mattelärare då, som gammal, så kickar man in och tänker herregud, kan inte människorna den här strängen symboler? Liksom. Hur svårt kan det vara? Tills jag höll på med min avhandling faktiskt och grottade ner mig i matematikämnet och forskarstudier. Och jag plötsligt tänkte på den här sidan. Det här är sidan från min LIS-avhandling, LIS-uppsats från Chalmers inom algebraisk talteori som jag gjorde 1999. Jag begriper inte det. Och det har jag själv skrivit. Jag förstår inte tecken. Det är totalt grekiskt för mig. Och det beror ju på att jag inte har upprätthållit just den här matematiken. Jag har inte varit del i den praktiken. Jag har inte underhållit den. Och om man inte underhåller matematiken så försvinner den. Och den här lilla strängen, if you're a genius, alltså, den här, alltså var i vårt verkliga liv möter vi det? Vi möter ju inte sådana symboler liksom. Egentligen när vi springer omkring i vardagen. Och det här är lite en slutsats från min avhandling handlar om just att man skulle kunna se matematikkunnandet som en praktisk kunskap. Om man tänker det som en praktisk kunskap så betyder det att det måste upprätthållas, det måste underhållas och den utvecklas i den praktik vi är verksamma i. Ja, någon gång kanske jag ska läsa listan en gång. Vi ska lägga det på Facebook. If you understand that, you are a genius. Ja, gott folk. Detta var ett smakprov av rapporten som ni kommer få ta med er sen när ni går härifrån vid minnet sen. Men nu ska vi komma till nästa steg i programmet. Vi ska ha en liten panel som ska komma upp hit. Lite olika människor ska komma upp till panelen. Det är paneldags. Vi ska få mikrofoner. Håller du på ute? Hur har ni? Och så ska vi ha Appela. Och så ska jag ha... Thank you.
ta och introducera panelen här. Jag hade tänkt så att jag kommer ge er ordet var och en. Så får ni prata på tre minuter. Jag kommer stoppa er ifall ni är för långa. Ja? Men att ni får en chans att presentera er, vem ni är, var ni kommer ifrån. Och att ni har någon reflektion kring rapporten och kring det här temat för rapporten helt enkelt. Därefter hoppas jag också att ni kanske har någon fråga till varann eller någon fråga ni vill lyfta. Annars har jag det i bakfickan. Och så håller vi på, och jag skulle gärna vilja få till ett samtal mellan er. Så att ni får gärna liksom. Sen är jag ju synskadad, så att om ni nu vill ha min uppmärksamhet så får ni veva ordentligt liksom. Eller annan väg. Sen efter ett tag här så kommer jag bjuda in er att också ställa frågor till oss alla och diskutera. Okej, okay, och vi har ungefär 40 minuter, 45 minuter på oss. Ska vi köra på detta? Då ska vi se vem vi börjar. Jag tror vi börjar med Per. Ja, jag kan börja. Ja, så får du presentera dig. Jag heter Per Berggren. Jag är matematik- och NO-lärare. Hörs jag just nu? Ja, bra. Jag är matematik- och NO-lärare på skolan för Sektorstadsskolan som ligger i Botkyrka, ett par mil härifrån. Jobbar företrädesvis på högstadiet, har gjort det sedan 93. Då, när jag började jobba 93, så träffade jag en kollega som sedan blev min hustru. Vi började jobba mycket tillsammans och vi blev mycket intresserade av varför är matematikämnet särskilt från andra ämnen. När vi kom i korridorerna så sprang jag fram och frågade vad ska jag göra själv, vad ska jag göra press och vad ska jag göra kemi. Vi gjorde dem aldrig för de visste vad som skulle hända på matlektionen. Och när vi kom till matlektionen så hjälptes vi åt att få just det att hända. Och det var inte så många som tyckte det var spännande, intressant och utmanande. Tyvärr fanns det flertalet av oss, även jag ibland, som tyckte att det var lite tråkigt. Och vi tyckte att det här kan inte vara ämnets karaktär. Så vi valde att börja någon form av förändringsarbete för att komma fram till hur man kan ha lite mer varierad matematikundervisning. Så där började min resa att verkligen fundera kring vad jag gör i klassrummet, kan jag säga. Och jag när jag läste den här rapporten så tycker jag att den var intressant. Det väcktes många tankar hos mig när jag läste rapporten. Det var en sak som jag inte tyckte var intressant. Okej. Ja, att det finns ett begrepp för att eleverna glömmer matematikkunskaper under sommarlovet. Det finns flertal forskningsstudier kring det här. Jag tror att det gäller för alla ämnen. Faktiskt. Precis med tanke på vad du sa på slutet. Så det tycker jag inte var så väl investerade forskningspengar kanske. Men i övrigt så fanns det mycket där som jag tycker var intressant. Inte minst det här som jag varit inne på flera gånger här, att inom en uppgift så är det så lätt att man vill ha med begrepp eller delar från mer än ett område. Det är så fantastiskt bra, för när man har det och en elev svarar rätt så får man så mycket information om vad eleven kan. När en elev inte har svarat överhuvudtaget, när det gäller den här räkneenkla triangel 180 graders vilket som är en triangel och ett algebraiskt tänkande, och så får man inget svar, då vet man inte vilken av de här tre sakerna det var som stoppade eleven. Så om man vill använda sådana här uppgifter för att se vad eleverna inte kan, så måste man vara försiktig och lite mer skarp. Så att man formulerar sig så att man mäter kanske en sak på olika. Med nackdelen att det blir fruktansvärt många frågor om det mycket man mäter. Och det där har jag lite mer tankar kring sen när det gäller just matematikundervisning i stort. Ja, men vem ska vi ta? Ingrid? Då fortsätter jag. Jag heter Ingrid Fondin och är rektor för Röghagens skola här i Stockholm. Det är Johanneshov och det är en FT9-skola med 900 elever. Och jag tyckte att det var jätteintressant att höra er föredragning av rapporten. För jag är den mest okunniga mattepersonen i det här rummet, skulle jag vilja påstå. Så att jag lärde mig en hel del. Det här är inte mitt område. Men som rektor så fascinerades jag av den rapporten utifrån att jag har själv funderat väldigt mycket kring mina elevers resultat. Och vad är det som gör att flickor väldigt ofta i mellanstadiet säger förstår ingenting. På lågstadiet så ritar de raka, tjusiga linjer i matteboken. Och medan pojkarna liksom skriver hastigt och rätt. Och sen när de kommer upp högre upp i
mellanstadiet upp till högstadiet, då är det inte de här snygga matteböckerna med raka linjer, ni vet, så att läraren mycket noga kan följa hur de gör, som är kunskapen, utan att säga att jag förstår absolut ingenting. Det där har jag tillsammans med mina mattelärare och lågstadielärare funderat väldigt mycket på, vad är det som gör och vad kan vi titta på det här? För att det är klart att vi tittar på, vad är det för elever vi lämnar till gymnasiet? Vad har de med sig? Har de med sig det som gymnasielärarna förväntas att de kan? Och hur kan vi se till att locka det här? Och det har vi jobbat med under rätt många år. En av de här bromsklossarna i det här, det är vi föräldrar. Jag har varit på ett antal olika föräldramöten genom åren där föräldrarna säger att jag förstår ingenting om matten heller. Så jag förstår att mitt barn inte gör det. Och den tar av för dem att lägga ner. Så att redan på lågstadiet så har vi undervisning av föräldrarna i matematik. För att de inte ska säga det här sina barn. Sen handlar det om jättemycket om att det kollegiala lärandet. För det står och faller med det. Man kan inte skicka några stycken på kurs för sen komma tillbaka och ha varit på en fantastisk kurs. Och så ska de komma och berätta för sina kollegor. Därför tycker jag att hela upplägget med matematiklyftet har varit en jättesuccé. Som för vår del är inne på tredje året nu, där vi fortsätter med det kollegiala lärandet. Och där vi ser ett trendbrott för min skola de senaste åren. Att vi har exakt lika resultat på alla nationella prov. Från lågstadiet till högstadiet, mellan flickor och pojkar. Det är ingen skillnad. Vi dök på ett. Och det var pojkarna i årskurs 3. Men det var på läsningen, så den jobbade vi på. De var sämre läsare. Men i alla andra ämnen, och det har varit för mig jätteviktigt. Och det jag läste i rapporten, det här liksom, ja, min roll i det här, skolhuvudmannens roll i det här, det skulle jag vilja komma tillbaka till lite senare. Men jag stannar där sedan. Ja, tack. Christer. Ja, Christer Bokis heter jag. Jag är chef för uppföljningsenheten på utbildningsförvaltningen i Stockholm. Och jag står här därför att jag är då, kan man säga, administrativt ansvarig för att det här provet genomförs. Och jag hade motsvarande roll då 2010 när det här provet initierades. Och upptakten, det var en skrivning i Stockholms stads budget det året som faktiskt helt och hållet handlade om att det skulle konstrueras ett prov så att man kunde undersöka betygssättningen i årskurs 9 i matematik. Det var faktiskt hela syftet från början. Då såg jag mig om i utbildningsförvaltningen och såg, det är inte så svårt att missa honom, Attila Sabo då, förträfflig matematiklärare, och undrade om han kunde åta sig att göra det här provet. Vilket han gjorde då, och det kanske du berättar lite grann om hur det gick till på bakgrunden. Men vi såg ju naturligtvis också att det här provet kan användas till ännu mer intressanta saker än att bara utvärdera betygssättningen i årskurs 9. Till början med så var det naturligtvis så att det var självklart fokus för mattelärarna på gymnasiet. För i stort sett alla gymnasieskolor i Stockholm hade vid det tillfället egna prov där de diagnostiserade elevernas förkunskaper för att kunna lägga upp undervisning på ett bra sätt. Och här fick de ju då ett färdigt prov som kunde ersätta det. Och det känns väldigt bra att kunna bidra till det. Men sen på senare år som sagt, då har vi också börjat prata internt och i den lilla grupp som vi har omkring detta. Att vi borde ju verkligen också fokusera på det här, vad är det vi kan lära oss av vad eleverna kan och inte kan. Så det är faktiskt kanske först de sista 2-3 åren som vi på allvar då har försökt göra det. Och då är det ju fantastiskt roligt då att även då ni som forskare har velat intressera er för detta. Så att jag hoppas att vi kommer kunna gå vidare på det här spåret. Sen är det då en sak som jag är väldigt glad för. Och i alla fall
där man kan ha en förhoppning om, som är någorlunda välgrundad, att det inte bara är slumpen. Nämligen att i år, alltså 2016 då, för första gången så steg ju faktiskt resultaten ganska signifikant. Och eftersom då resultatet på det här provet då stiger parallellt med att vi hade högre resultat än tidigare på nationella provet också i matte. Och att vi dessutom då haft de här två internationella undersökningarna, TIMSS och PISA, också stigit. Och att det råkar vara så att vi samtidigt då har genomfört vad vi uppfattar utifrån de utvärderingar vi genomfört, en ovanligt lyckad utvecklingsinsats i matematik, matematiklyftet, som vi i Stockholm dessutom har genomfört i högre utsträckning än nationellt, och då kallar vi det Stockholmslyftet i matematik, så kan vi ju ha förhoppningen på någorlunda väl goda grunder att det faktiskt finns ett samband. Och för att avsluta, för att du kopplar det till läsning också, Ingela. Just nu håller vi på med läslyftet, och där det pågår ju, vi är inte färdiga med utvärderingar, men de tecken vi kan se är ju att läslyftet, som ju genomförs på likartat sätt som matematiklyftet, också tas emot väldigt väl ute på skolorna och av lärarna. När vi tillfrågar så säger lärarna att jo, men det här är bra. Så att det kan ju också vara så att vi faktiskt har hittat ett sätt att skapa ett kollegialt lärande, att utveckla lärarnas profession. Tack ska du ha. Då är det Attila kvar. Ja, Attila Sauer heter jag. Jag jobbar på utbildningsförvaltningen i Stockholms stad. Jag är forskning och utvecklingssamordnare för matematiken. Och på halva min arbetstid så är jag på Stockholms universitet och det är ett forskningsprojekt. När vi tittar just på problemlösning så vill jag, det är jag som tittar. Men i det här sammanhanget så, nu har Christer avslöjat min roll i det här. Och, det var ju tack vare Annette och Werner som jag kom hit idag, för det är knepigt att komma och lyssna på ett seriös forskningsrapport om ett prov som alla någon konstruerat. Och jag kan säga så här, tiden var knapp när vi gjorde det här provet. Beställningen var tydlig, det ska kopplas till betygssättningen på grundskolan. Och det insåg man väldigt snabbt att det är inte möjligt att ge ett prov efter ett sommarlov som kan med handen på hjärtat kopplas till betyg från grundskolan. Det vi hoppades på att om det tillräckligt många elever gör provet, då blir det ungefär som det här, ungefär som PISA och TIMSS gör i sina analyser. Volymen ger någon sorts trovärdighet. Det är tillräckligt många som kan vi börja prata om det. Sen, det är knepigt att göra, så därför var ju egentligen huvudtanken, det kan jag avslöja, är att göra ett prov som ger läraren en fingervisning hur den här klassen ser ut som att ha. Det är knivigt att konstruera prov. Det är knivigt att konstruera prov som ska ges efter sommarlov. Vi vet att elever från socioekonomiskt svagare hem eller områden glömmer inom situationstecken mer under sommarlovet än de motsatta motpolen. Och därför är vissa kvaliteter inte mätbara i det här provet. Det här provet såklart har varit mycket bättre. Och det kommer vara mycket bättre när vi gör om det. Däremot så kunde man inte göra ändringar i det eftersom då skulle vi tappat volymen och kontinuiteten. Nu har vi ungefär, några prov har vi 50 000 jag tittar på ungefär i den storleken. 30 000, ja, det finns ju inte i landet också. Så de sömnlösa nätterna var framförallt i början när jag inte visste var median och medelvärde skulle hamna på det här provet. Men när vi såg att de hamnade ungefär i mitten, i 43 poäng, om vi hamnar på 21, 22, 23, 24 så kunde man slappna av att åtminstone ge en fingervisning av vad elevers matematikkunskaper är just efter ett sommarlov i början av gymnasiet. Och på grund av det stora volymen 30 000 prov, det som Annette sa i början, vi har inget motsvarande utvärdering, vi känner inte till. Det är många prov och vi vet hur uppgifterna ser ut. Ja, med det sagt, jag vill helst inte säga så mycket om det här provet eftersom det ligger för nära mig. Men jag kan svara på frågor om ni har, eller framför panelen. Men jag håller med vad Per
sa här i början att man glömmer alla ämnen. Jag håller med om att det vi har försökt göra här, det var ett många rapporter i. Det är lätt att glömma hur matematikundervisningen, framförallt klimatet, var 2010. Det var ju mer panikartat. Vi får inte glömma att Skolverket gjorde ett fantastiskt insats, det här matematiklyftet. De har ju haft, innan så hade de något som var liknande, men inte riktigt visste vad som ger resultat, sen kom matematiklyftet. NCM har gjort mycket. Det har ju kontinuerligt levererat oss de resultaten som det var nåvara på gymnasiet och på grundskollärarnivå. Så idag ser det annorlunda ut, lyckligtvis kan jag säga. Så ja, jag tror jag stannar. Får jag skjuta in en fråga? När du sa panikartad matematikundervisning, det lät intressant. Vad tänker du? Jag var en av dem som undervisade oss. Jag tror jag kan undervisa dig också. Jag har ju glömt säga att jag har undervisat på gymnasiet, jag har undervisat på universitetet. Jag har även skrivit en del läromedel på gymnasiet, så det är min bakgrund. Panikartat. Jag upplever det, det är min subjektiva upplevelse, att för 6-7 år sedan så var boken Läromedlet, läroboken, för det fanns inte så mycket digitalt, som styrde mycket mer än vad det gör idag. Nu får vi rapporter att eleverna får öppna frågor som utvecklar det här divergenta tänkandet, kreativiteten, låter dem få uppleva att de äger sin matematik. Och den frågan var inte så. Det fanns inte sådana läromedel, det fanns inte sådana uppgifter. Eleverna diskuterar inte med varandra på den tiden. Idag upplever jag att de diskuterar mer, de upplever mer frihet och framförallt att undervisningen fokuserar mer begrepp, förståelse och resonemang. Så jag håller med dig i det, för det var min nästa punkt som jag tänkte komma till. Ja, om man tittar på olika ämnen i skolan, så om en elev har misslyckats inom organisk kemi, så behöver inte det betyda att man inte klarar av att jobba med syror och baser på ett briljant sätt kanske, för de är frikopplade mycket från varandra. Men i språk är det inte på det sättet, där finns ju en helt annan kontinuitet, och jag vill ju gärna koppla utvecklingen i matematiskt kunnande mer till utvecklingen i språken till de här enskilda öarna som man har i orienteringsämnen. Och där känner jag, min erfarenhet är att eleverna gör inte den kopplingen på samma sätt, att det här är en kontinuerlig utveckling i deras kunskaper i matematik som helhet, utan när ett kapitel är avslutat och de går vidare till nästa, så stänger man den dörren och tar inte med sig de här erfarenheterna. Och där hjälper inte läromedlet till, tycker jag, som jag har stött på, att göra de här korskopplingarna. Och där blir jag lite kritisk också då, för där många läromedel är likartade i hur de introducerar med ganska enkla och elementära uppgifter som långsamt får en något ökad komplexitet. Men det är liksom hela tiden väldigt tillrättalagt. Du sa att noll hittar man inte i facit. Jag tänker leta efter decimaltal i facit. Det sa en enkelt sal. Jo, det hittar man om man jobbar med avrundning och närmevärden eller sådär kanske. Men alltså annars, när mina nio ska göra en beräkning, så kommer det här måste vara fel svar, för det är decimaler. Då blir jag lite orolig, för att decimaltalen är så ovanliga så de bör inte egentligen dyka upp med en enstaka tillfälle. Oftast då annonserat avrunda till en decimal eller något sånt där. Och jag tror, jag vet inte varför det är så här, om det beror på någon rädsla för att låta eleverna möta svåra uppgifter, nya begrepp på ett lite dramatiskt sätt, för att försöka krångla sig ut. Vad är det för någonting vi är ute efter? Vad är det jag kan? Och hur långt kan vi komma med den här? Så jag tror fortfarande att det kanske inte är lika panikartat. Jag tror många fler känner att de är suveräna i klassrummet i och med att de själva bestämmer vad som ska undervisas och varför. Men fortfarande så har man det läromedel som ligger någonstans i som en ryggrad som kan påverka det här. Vill du kommentera? Jag skulle ta upp en helt annan fråga kring rapporten att lämna över och ta emot. Jag tyckte att det var så väldigt träffande titel på den. Och det fick mig att fundera väldigt mycket när jag läste den, var ju att om man har förmånen som för min del då att ha elever från de är 6 år till de är 16 år, så lägger ju jag
jag tillsammans med mina biträdande rektorer och min personal fokus vid att lärarna på lågstadiet ska veta vad eleverna ska kunna i nian för att de ska kunna förbereda dem. Lärarna på högstadiet ska veta vad man gör på låg och mellan, ni vet, hela den här kedjan. Och där tyckte jag att vi hade väldigt stor nytta av matematiklyftet som vi kör, precis som du säger Christer, betydligt längre. Vi är inne på tredje året nu, parallellt med läslyftet, och där vi som skolledning har varit med. Inte alla gånger, men vi har varit med och fått titta på vilka uppgifter de ska göra och sen varit med när de har rapporterat. Men det rapporten visar också är ju rektor och skolhuvudmannens ansvar i kopplingen till gymnasiet och vice versa. Och då tänker jag att hjälp. Jag är glad att jag klarar från förskoleklass till nian. Hur i 17 ska jag klara nästa steg? Och vilka gymnasieskolor? Ja, jag har en i närheten där min egen skola är. Men hur får man till det? Och hur får man till att skapa tid för mina lärare på högstadiet att kunna få den här kopplingen? Och det var lite som ställdes både frågetecken och utrostecken för mig. Okej, det här är en uppgift som... Vad gör gymnasieskolan och vad kan vi göra i det? Och det skulle vara jätteintressant att höra hur ni andra tänker kring det. Hur skulle man kunna komma dit? Och vad kan liksom förvaltningen då? Ja, Christer. Det kan jag inte svara på. Det är alltså, vi lever ju en så oerhört komplicerad värld också. Eleverna svinner ju från Björkholms skola till hur många gymnasieskolor? Absolut. 100 kanske. Nästan. Ja, ja. Om du har 100 elever så är det risken att det är nästan 100, åtminstone till 30-40. Så det är möjligen, alltså vi har ju en utvecklingsledare för matematik här framme, så att det får nog alltid att försöka reflektera över. Går det att få till stånd samarbete mellan matematiklärare på gymnasiet och grundskolan? Frågan är intressant, och jag tror att det sker en väldigt påtaglig professionalisering av matematiklärarna. Jag tror att för några år sedan så skulle inte vi ha varit så många här idag. Jag tror att det finns en större acceptans idag för forskningsrapporter, för forskningsresultat, och framförallt så finns det större acceptans för det kollegiala lärandet. Så jag tror att nu när vi har lagt grunderna, för när säger vi, jag tänker på vi som matematiklärare, har lagt grunderna för det kollegiala lärandet. Det är inte längre tabu att berätta vad man gör i sitt klassrum. Det är inte längre tabu att säga att det här är svårt. Det är ett knepigt ämne, och det är ännu ett knepigt att undervisa. Så tror jag att nästa steg som jag skulle kunna ha kollegiala samtal mellan grundskola och gymnasielärare. För att vi har inte kommit dit än, men jag tror att vi har haft några enstaka projekt som kan förröda tråden och man försöker vad de är få. Men det är en grannlaga uppgift, för att det finns en tendens, och det här olika ritningar som visar det, att man tittar på stadiet som är nästintill av och försöker skydda. Ja, det är vi som inte gjort det, så till slut så är det dagispersonalen som får panik. Men jag tror att det är, för att uttrycka det försiktigt, det är mer troligt att sådant samtal initieras idag än för 50 år. Jag tänkte säga att det var bättre förr. Ja, jag är mycket engagerad i Sveriges matematiklärarförening. Och för många år sedan, innan satsningen med matematikutvecklare kom, så var en av Sveriges matematiklärarförenings stora arbete som vi gjorde, det var att bedriva utvecklingsarbete i lokalavdelningar. Någonstans runt ett 50-tal lokalavdelningar finns och har funnits runt om i landet. Och i de här, så bland annat i Botkyrka, så hade vi då, när LK94 kom, gymnasielärarna blev tokiga på att grundskoleeleverna inte kunde någonting och vi pratade om trollhet och sådär. Så sa vi att men vi måste nog träffas. Och vi hade en sittning och började förklara vad det stod att eleverna behövde kunna. De höll ju på att svimma och tyckte de för lite. Och vi sa okej, men om vi nu skulle lära dem lite mer, vad tycker ni är det viktigt att vi ska fokusera? Och det blev en dialog kring hur ska vi tänka, för förutom att de ska klara sig, de ska gå vidare, vad skulle de behöva?
De här lokalavdelningarna försvann, för de flesta av de som ansvariga för dem, de söks upp och blev matematikutvecklare. Och sen så tog Skolverket på sina pengar, så försvann de. Och så blev det lite vakuum i det där, och sen så har det varit matematiksatsningar och matematiklyftet. Jag tror att nu håller det här på att liksom samla sig igen. Sveriges matematiklärareförening finns fortfarande kvar. Det finns fortfarande kvar lokalavdelningar. Torbjörn Jansson sitter här, är ansvarig för lokalavdelningarna. Det kan vara värt att börja sondera terrängen, hitta intresserade, för det här skedde i väldigt informella och enkla sammanhang när man bara träffades någon timme eller två någonstans på skolan. Det var väldigt värdefulla möten. Ja, så FRN kanske tar vård lite grann. Vi är redo. Ja. Nu ska vi lämna ordet fritt till er här, tänkte jag. Om vi har någon som kan springa, Karin, springer du? Det är inte värt att springa. Är det någon nu? Nu har ni hört olika röster här från grundskolan, från rektor, från förvaltning och från utvärderingsavdelningen också. Är det någon som har kommentarer spontant? Är det någon som inte har lyfts och så? Ja, jag är lite jävlig i sammanhanget kan man säga. Men vi i Stockholm här, vi har faktiskt, jag vet inte om ni glömde det. Men i samband med att resultatet på det här matematikprovet som vi har på hösten i årskurs 1, om resultaten redovisas i rapporten, så har vi något som vi kallar för matematikseminariet, eller analysseminariet. Vi bjuder in, man får välja på två stycken, det är som passar bäst schemamässigt. Och då är både grundskollärare och gymnasielärare, fristående och kommunala skolor inbjudna att tillsammans med Attila titta på resultaten och de lösningar som eleverna har. Det är inte på något sätt heltäckande att följa upp från FT9 men eller FT i gymnasiet, utan, men det är ändå någonting åt det hållet, tror jag. Ja, det behövs fler sådana mötesplatser. Fler sådana, ja. Jag kan ta så råkar jag ha mycket. Alltså det. Sören jobbar på min enhet, så att, han fyllde i där jag glömde bort att säga. Tack Sören. Det är ju så att vi går ut med själva inbjudningarna går ju faktiskt ut med då, inom Stockholms stad och med dem även då de fristående skolor då som vi har i Stockholms stad och utifrån att vi har kommunikation och insyn då i alla de fristående skolorna. Så om man ska vidga detta då får vi prata om det och kanske hitta andra kommunikationsvägar över kommungränserna. Prata med Torbjörn. Ja. Ja, jag ville bara säga till Attila, jag tycker du är lite hård mot dig själv vad det gäller det provet. För att när man gör det på gymnasiet så man ser extremt mycket vad eleverna faktiskt kan. Och man blir inte förvånad när man ser fortsättningen. När man har sett resultat på provet så brukar eleverna, det handlar inte bara om glömska, det handlar ganska mycket om hur mycket de kan. Så att jag tycker du får nog ta åt dig lite mer ära. Jag tycker du var lite hård och sa att det kan bli mycket bättre. Också. Hej, det heter jag och jag är intresserad av vilka av deltagarna här kommer från grundskolan och vilka kommer från gymnasiet. Täck upp en hand som kommer från grundskolan. Hej, gymnasiet. Ja, det finns det fint. Det här är ju toppen. Två kulturer ska mötas. Jag tycker att det här var ett väldigt fint initiativ för att få ett kulturmöte. Det verkar som om alla är intresserade. Perfekt. Vilka bra omröst. Jag har inte tänkt på det. Vi har gjort det. Sen har vi granskat deltagarlistan. Karin? Hej. Ja. Anders heter jag. Kommer från Solna kommun. Jag tänkte att du pratade alltid om att det här provet, Stockholmsprovet, också används ute i landet. Och då undrar, hur blir man en del av det här? För vi har ju också förstås diagnostiska prov och vi använder dem ju i... Vi är bara en kommunal gymnasieskola och jag tycker att det vore väldigt spännande att komma med i ett större sammanhang. För det är klart att det här är en helt annan sak än att vi kör vårt eget race.
Men det finns ett antal kommuner då som har uppmärksammat det här, och då har de tagit kontakt med mig då, Christer Blomqvist, eller med min medarbetare Sören Bernhards. Christer.blomqvist@stockholm.se. Christer med CO, Blomqvist med KV. Då har vi ett litet sammanträde och så säger vi så här, ska vi låta Solna vara med? Och så brukar då svaret bli ja. Jag har en till fråga, det är till Ingra. Vi har också hållit på med matematiklyftet under ganska många år nu. Men jag skulle säga att det är trots förvaltning och trots rektorer, det är inte tack vare. Det är en ständig kamp för att lyckas genomföra det. Och vilka resurser ger ni till för att genomföra det för lärare? Alltså för de möjligheter i form av tid och så vidare. Det vi lärde oss på de här informationsträffarna som Skolverket hade på skolledare, så hade de ett mantra. De hade ett mantra att ni måste låta detta ge dem tid. Alltså de sa att det kommer inte fungera annars. Ni måste själva vara delaktiga. Det var liksom det mantrat. Sen när matematiklyftet kom, så kom, om ni kommer ihåg, så kom det väldigt sent på våren och så skulle det dra igång i augusti. Och då hade jag två stycken jättebra mattelärare som staden sög upp som handledare. Och då så sa jag lite iskallt, gör det. Så Elinor och Pia, de fick ge sig ut till tre skolor. Och så sa jag till dem, kolla nu hur man ska göra. Så söker vi nästa år. De körde ett år. Jätteduktiga personer på alla sätt och vis. Men med all respekt för mina kollegor så kom de ut ibland till någon skola där man inte hade hunnit. Så kom de i augusti och sa att ja, vi ska komma och vara handledare där. Va? Sa lärarna. Och alla hade hunnit göra det. Sen i mars året därpå, när vi fick reda på att vi skulle göra det, så sa att nu får ni på en konferens berätta hur det här går till. Vi valde att alla lärare från förskoleklass till trean skulle genomgå det. För att alla som jobbar på lågstadiet, man får ju inte medel för dem som jobbar i förskoleklass, men det är ju strunt för dig. Alla skulle vara med, bara för att de jobbar med matematik på så många olika sätt. Medan på mellan och hög är det ju matte, ämne, lärarna, huvudsakligen. Sen tog vi bort allt annat i kalendariet. Jag till och med bråkade lite med förvaltningen som tyckte att jag skulle göra ett annat projekt. Och så det gör jag inte. Nu är det här vi gör. Så vi har inte gjort någonting annat. Och vi gör samma sak när det gäller läslyftet. För det tar så pass lång tid. Och om de ska klara det, sen omfördelar vi tid. För att det är ju de här timmarna varje vecka som de har det här. Men sen ska du läsa in en hel del. Du ska planera och genomföra lektioner. Du ska rapportera tillbaka till din grupp och du ska föra dina anteckningar. Och det räcker inte inom lärarnas arbetstid. Men då omfördelar vi tid. Det gör vi upp med lärarna. Okej, vi har vecka 44 vi kan omfördela. Vi har sommarveckor att omfördela. Fast nu säger de så här, ska vi göra någonting annat? Nej, så att vi ska inte göra någonting annat. Det kommer inte grejer annars. Och jag tror att det är enda förutsättningen. Jag hade Christers utvärderare ute i förra veckan. De går in och tittar i på läslyftet nu under tiden. Mitt i och sånt där. Och jag tror att det är jätteviktigt för att dels får vi deras ögon på hur fungerar det här och lärarna får feedback tillbaka. Men det enda recept jag vet är att se till att skapa tid. Det går inte annars. Är det en fråga till här? Ja. Tack. Jag undrar lite hur ni ser på Skolverkets roll i det här i termer av samstämmighet med innehållet i kurserna i grundskolan, framförallt i högstadiet och sen då i gymnasiet, och även bedömning där jag tänker kanske framförallt på det här med att det är svårt för eleverna att lösa uppgifter där det är begrepp från olika områden. Och jag undrar om det är någonting som eleverna från centralt håll alltså förväntas kunna göra och om det bedöms. För att jag misstänker, nu jobbar jag själv på gymnasiet, men jag tänker att
lärare på grundskolan kanske funkar likadant, att vi prioriterar att satsa vår energi på att lära eleverna det som de sedan bedöms på nationella provet, som kan tillåta oss att sätta så goda betyg som möjligt med professionaliteten i behåll. Och då tänker jag att det måste finnas en samstämmighet där för att det ska matcha det som vi på gymnasiet sedan behöver. Ja, har du någon kommentar? Ja, det är intressanta synpunkter, men jag upplever flera frågor i det, flera frågeställningar som du lyfter. Jag kan säga att vi från centralt håll, det vill säga utbildningsland, har inga särskilda direktiv om hur lärarna, vad lärarna ska fokusera sin undervisning, eller vilka ämnesområden ska kunna tänkas ha de kopplingarna till varandra, att det blir relevant för det senare i matematiken. Däremot är vi väldigt noga med att när eleverna gör det här provet, det står väldigt stort. Det här, nu har jag också sagt prov här, det kanske är ett diagnostiskt test, och det står det, det här påverkar inte ditt betyg. Så vi är väldigt noga att de inte ska uppleva det som ett prov. För det är tillräckligt traumatiskt för många att komma efter ett sommarlov i en ny byggnad. Vi har haft exempel på skolor som har gjort det första dagen, när eleverna inte ens vet vad hissen är. Och då gör de ett prov. Så tänk alltså, efter 900 timmar på grundskolan, att komma till en ny miljö, att skriva på ett papper, för oavsett vad vi säger till eleverna, det är väldigt svårt för dem att frikoppla resultatet som egentligen inte ska få kommuniceras ens ut. Från sin egen, från självkänsla, självförtroende och prestationer. Så vi försöker hålla oss ifrån, långt ifrån den diskussionen. Däremot när Skolverket bjuder in oss till, jag tror att det blir nästa måndag vi kommer att träffas och titta på hur till exempel programmering kan inkluderas i matematikundervisningen, så försöker vi komma med relevanta, för nu är det som sagt, tiderna har förändrats, det är flera som har forskat, det är flera som har diskuterat, så jag upplever att vi kommer att lösa det på något sätt, men det är knepigt att lägga sig i lärarens undervisning. Vi har inte det. Det är inte så det fungerar. Och jag kan säga att i de länderna där det fungerar på det sättet, som till exempel i England, där lärarna ska undervisa på vissa, där efterlyser de mer frihet. Och i Frankrike, där det är total frihet, så efterlyser de mycket mer studier. Så det är knepigt det med att... Och det kan vi också säga, att det har vi många studier på, att när läraren använder metoder som han eller hon inte känner sig bekväm med, så blir det inte bra. Däremot, nu vet jag inte om jag svarade på din fråga, men det var jag pratade om. Det är ju en balansgång det där, hur styrt det ska vara, vad man ska och man måste lära eleverna, vad innehållet ska vara och sådär, jämfört med den friheten att själv kunna välja ämnen, metoder och sånt. Jag tror att du har helt rätt i att det är väldigt många i grundskolan som undervisar för nationella prov för att de ska lyckas med det, utan att ha ett direkt fokus på om det sen har bäring på det de kommer att göra i gymnasiet. När det gäller det så är det ju egentligen kanske Anette skulle fråga, som är den riktiga experten på vilken stringens som finns i kursplanerna från grundskolan och vidare i gymnasiet. Och där, alltså Skolverket, jag är helt övertygad om att de gör sitt allra bästa för att det här ska bli bra med samråd och referensgrupper och liknande. Men det är fortfarande så att vi kommer från två olika kulturer, så jag ska nog inte säga att vi går hand i hand ännu. Ja, jag uppfattar också att det handlade om hörsmin. Ja, det hör. Nej, så vissa jag. Du hörs. Hörs jag? Ja. Jag uppfattar att det handlar om kursplanerna, frågan, eller? Ja, och bedömning. Ja, och bedömning. Men jag kanske kan kommentera då, eftersom jag deltog i kursplanarbetet både på grundskola och gymnasiet. Jag satt i bägge de grupperna när vi tog fram Lgr 11 och i 2011. Och då kan man väl önska kanske en större samkörning mellan styrdokument. Men det är inte helt lätt i hela den processen, eftersom de politiska direktiven kommer i olika tider. Och vill man läsa lite mer om detta, så kan man läsa min avhandling. Det finns ett helt kapitel kring hur problematiskt det är att skriva en kursplan.
Nu tänkte jag göra så här. Jag ber om ursäkt här nu med tiden rullar på. Och jag tänkte ge vår panel... nu ska ni säga, vad är det viktigaste att göra? Och ni ska göra det på en mening. På en mening? Nej, men en... Viktigaste, ser det så här? Ja. Alltså, jag viktigaste att göra för att fortsätta utveckla matematikundervisningen. Ja, och då tror jag, för jag tänkte så här, vad är matematik? Och så började jag formulera för mig själv hur det är ett sätt att lära sig tänka, det är logiska samband, begrepp som man löser med hjälp av vissa verktyg. Och sen så jag sitter bara och omformulerar förmågorna. Förmågorna är matematik. Det är ämnet där man lär eleverna att tänka och lösa problem. Vi har tryckt in det i läromedlen. Frågan är om läromedlen egentligen är rustade för att träna dem i det här. Okay. Jag tycker det ska bli väldigt spännande att se vad ni gör i Västerås. Okej, okay. I Västerås håller på med läromedel. Okej, okay. Förmågorna är det viktigaste för matematikutbildningen. Okej, okay. Nästa här. Vad säger Ingela? Vad är det viktigaste? Vad ska prioriteras nu för att fortsätta? Ja, jag känner att det jag tar med mig är det att den här röda tråden som vi har i bägge håll från förskoleklass till nian måste jag utveckla med den närmaste skolan, gymnasieskolan jag har, som är Kärrtorps gymnasium. Även om inte alla mina 100 elever går dit, det är inte intressant, utan det intressanta är ju mötet mellan mina matematiklärare och matematiklärarna där. Okej, skapa konkret samarbete med närmaste skolan helt enkelt. Ja, professor Kister. Ja, då kryper jag ännu närmare in i skolan. Fortsätt att jobba ihop, fortsätt att dela erfarenheter, fortsätt om ni inte har gjort det redan att titta på varandras undervisning och diskutera den. Attila, sista. Men risken är att upprepa sagt. Våga fråga om man inte. Man behöver inte kunna allt. Men det finns alltid något. Okej, våga fråga. Tack ska ni ha, panelen. Tack ska ni ha. Okej, vi ska då fortsätta just med den här frågan. Och... blicka lite framåt. Hur kan vi då fortsätta? Hur fortsätter vi utveckla svensk matematikutbildning? Och då har jag gjort så här, att jag går tillbaka till en gammal skrift som kom 2004. Det här är ett betänkande. Matematikdelegationens förslag. Det fanns en matematikdelegation som jag var ledamot i och vi skrev ett betänkande. Och så tänkte jag, nu ska jag gå tillbaka. Nu har det gått, vad är det, 2017 nu? Du kan inte räkna. Det är 13 år sedan. Vad har hänt? Tänkte jag. Hur fortsätter vi? Så skrev vi något klokt den här gången. Det finns fyra huvudförslag kring då vad vi skrev 2004. Man behövde arbeta med intresset för matematik, synen på matematik i stort i samhället. Man behövde arbeta med lärarutbildningen. Har vi gjort det sedan 2004? Ja, kanske. Ja, lite sådär. Ja, det har vi. Det har vi gjort om. Utbildningen, va? Kontinuerlig utveckling av undervisningen var det tredje förslaget matematikdelegationen hade. Har vi sysslat med detta? Ja, det har vi. Vi har gått matematiksatsningen som fanns innan, syftade också till att utveckla kvaliteten på undervisningen. Det var då man kunde söka en massa projektmedel mellan 2009 och 2011. Och sen kom matematiklyftet och dessförinnan hade vi matteutvecklarna som varit uppe här också. Så en kontinuerlig utveckling och undervisning har vi också arbetat med. Och den sista, kontinuerlig utveckling av styrdokumenten. Prov, och nu är jag tillbaka i styrdokumenten. Och nu vet jag nämligen också, vi skrev här att man behövde ett kontinuerlig översyn av styrdokumenten. Att inte de bara trillar ner från skyn så här, lite slumpartat eftersom politikerna tycker det är kul. Och nu vet jag nämligen att Skolverket har omorganiserat sig. Och det finns numera en hel avdelning, eller en helt avdelning, enhet kanske, som sysslar just med kontinuerlig utveckling av styrdokumenten. Så det ska bli väldigt spännande att se vad den omdelningen kommer att pyssla med i framtiden. Det här, jag roade mig också att se, vem håller nu på att jobba med att försöka stödja och försöka utveckla matematikutbildningen i Sverige? Det är ju förfärlig massa. Och nu har jag inte lagt in alla skolor, alla huvudmän och alla enskilda huvudmän heller, utan Sveriges kommun och landsting och friskolornas riksförbund får stå här som symboler för alla huvudmän naturligtvis. Längst ner här så har jag slängt in
Mälardalen och universitet, Uppsala, det äldsta universitetet. Det får stå som representanter för alla universiteten. Och så har vi naturligtvis Nationellt centrum för matematikutbildning. Och vi har SMAL. Och sen har vi Skolforskningsinstitutet som är den nya skolmyndigheten. Som de första översikterna kommer nu i vår någon gång. Och då finns det en kring och två till och med kring matematik. Den ena handlar om digitala resurser i matematikundervisningen som jag jobbar med. Och den andra handlar om dialog i klassrummen. Men jag har lovat att vi skulle gå tillbaka. Jag har sett i verkligheten, men det var nytt att gå tillbaka till de här. Det var Trosas kommun, Trosa, och det var Halmstad. Och så var det ett inlägg på Facebook. Nu vet jag lite mer kring de här positiva nyheterna. När det gäller Trosa så har jag haft möjlighet att följa rektorn på den. För rektorn var med i den utbildning för rektorer som jag ansvarar för inom matematiklyftet. Och en av rektorerna på den här skolan här är en av de som har längst erfarenhet av matematiklyftet. För de var med i utprövningsomgången. Och jag kunde sen följa den här skolan och se vad gjorde rektorn varje år därefter. Och det första året var de med i matematiklyftet. Andra året provade de att göra matematiklyftet mindre intensivt. Tredje året började de titta på andra saker. De behövde prova andra grejer. De undersökte sin verksamhet och rektor var hela tiden där och följde upp. Vad säger eleverna? Vad säger lärarna? Vad ska vi göra nästa år? Och så provar man till exempel tvålärarsystem i vissa klassrum. Man tittar på sina pedagogiska planeringar. Först lärarreformen kom. Men den här rektorn, den här skolan, successivt så undersökte de sina egna problem. Så tog de stöd när de behövde. Den andra exemplet var Halmstad. Halmstad kommun. Och här tycker jag är intressant att lyfta upp just det här. För här var det politikerna som satte agendan. De gav väldigt konkreta tre mål eller något sånt. Ett väldigt avgränsat mål för skolan att jobba med. Och de höll fast vid de målen. De ändrade sig. Så det gav en viss stabilitet när de behövde. Ta hand om skolans matematikutbildning. Det var den här politiska nivån som var med helt enkelt i det arbetet. Och även rektorer och skola på en gång. Ja, vem är? Också det sista exemplet är Facebook-inlägget här. Jag kontaktar läraren för att höra vad var det som har hänt då på den här skolan. Och det råkar vara min gamla skola, upptäckte jag sen som jag jobbat på. Vad är det som har hänt? Jo, den här skolan har nu i höstas fått 47% A i matematik, 1 C på natur. 92% har betyget C och uppåt. Vad har hänt? De har ökat sina resultat drastiskt. Och de gör just nu ett experiment. De har lagt in, jag hade ingen aning om detta för att fråga. De har lagt in en extra lektion i veckan för alla naturvetare. I halvklass, halva klassen löser problem med en annan lärare då. En lärare som bara sysslar med de här klasserna. Halvklass, problemlösning, andra halvklassen sysslar med svenska. Och läsning, och studieteknik. Och detta har de provat nu ett år. Och så har de dröjt med sina resultat. Och de fortsätter andra året för att se vad händer nu i matte. Hur många timmar räknar man? Alltså, en extra timme. Men hur snabbt läser de något läser? Jag har ju på terminen. Ja, nästa mina. Och vill ni veta mer så kan ni maila mig så kan ni få kontakt. Det som jag ville lyfta här, det var att egentligen sysslar både de här politikerna, de här huvudmännen, de här rektorerna och de här lärarna, de försöker formulera sina problem och lösa dem själva också. Och de tar ibland stöd av oss andra här. Och ibland så hittar de på egna experiment, naturligtvis i sin praktik. Och IFUS, vad gör IFUS då? Ja, jag tänkte avslutningsvis visa här lite på vad som är på gång och precis som Marie-Helene var inne på när vi startade här för snart 2 timmar sedan så driver vi 3 forskning- och utvecklingsprogram och det här är en del av dem, de flesta tror jag. Jag arbetar med programmering i ämnesundervisningen. Vi ska försöka få igång ett sånt 3-årigt forskning- och utvecklingsprogram där vi tittar på hur kan inslag av programmering stödja kunskapsutvecklingen i till exempel matematik, i teknik eller något annat ämne. Och just nu så har vi en handfull huvudmän som är intresserade av detta och
vi ska också få igång forskargrupper på detta. Leda för likvärdighet. Vi hade uppe problemet med likvärdighet. Vi får inte glömma den. Den finns fortfarande kvar och den gäller naturligtvis också i matematik. Programmet riktar sig till skolcheferna. Mycket har gjorts för rektorer, men inte lika mycket för skolchefsnivån. Och det ska leda för likvärdighet uppmärksamma. Och sen har vi undervisning i förskolan. Även där kan matematiken uppkomma. Vad är undervisning i förskola och hur kan man då göra det? Och det är också ett program som är igång. Inkluderande lärmiljö och fjärrundervisning. Och så har vi nyanländas lärarna, elevernas lärande också i projekt. Sen har jag en idé som jag tänkte avslutningsvis prova på er. Jag har en idé för ett forskning- och utvecklingsprogram som vi diskuterar just nu. Och det är ett utvecklingsprogram som handlar om detta. Lärarens utveckling och lärarens profession och praktik. Idén är att matematiklyftet har gett kanske ny kunskap, massa nya frågor i sin egen praktik. Man kanske ser saker och ting som man inte sett förut. Hur tar man ta vara på de frågorna och hur löser man dem? Då tänkte jag att vi kunde ha ett forskning- och utvecklingsprojekt eller program kring lektionsforskning eller någon studies eller något liknande. Hur kan man som kollegialt lösa sina egna problem i sin praktik? Är det någon som tycker att det låter intressant så kan ni höra mig till mig. Och det handlar egentligen om att stärka lärarens profession och naturligtvis kunna utveckla sin praktik. Ja, här har vi IFUS fokusera helt blankt. Förutom att vi då går vidare med forskning och utvecklingsprogram så går också IFUS fokusera vidare. Vad ska nästa rapport handla om? Just nu diskuterar vi kanske kunskapsresistens, moderna språk kanske, likvärdighet, kollegialt lärande, vad är kvaliteten på den? Motivation. Kanske. Vi får se vad huvudmännen har för spännande behov som vi skulle kunna göra fler sådana här typer av rapporter kring. Eller kanske också att vi får fokusera kring att bygga skolor rent fysiskt. Det är många huvudmän som håller på att bygga skolor. Det är jättejobbigt och jättekomplicerat. Och då tänkte jag avsluta med den här killen, Oskar. Jag har intervjuat Oskar. Han är på väg i den här nybyggda skolan. Han är på väg in i skolans värld. Han är just nu 6 år gammal när jag pratar med honom. Och nu ska jag bara lyckas höja volymen. Ja, det blir ju aldrig som man tänkt sig, va? Batteriet minus som pussade med. Ja, så gick det där jag skulle söka intervju med den här pojken. Nu, gott folk, är rapporten här. Den är levererad från tryckeriet. Det finns där ute. Det finns också lite bubbel och lite mingel för att fira att vi har gjort den här första rapporten. Tusen tack för att ni allihopa kom hit. Fantastiskt.